då kan man ju vara, upp till kanske... Hur många är vi då? Två kameramän på varje, alltså man byts av lite vänster och bredvid. Annars är det van i livet. Det blir lite svårt. Han har fått det nu, ja, det är därför han inte har hört av sig. Kan jag fundera på, han hade ringt på hela veckan. Vad fan händer, vad ser han? Ska ringa varje dag? Studion eller typ om du ska göra någonting. Ja, men då kan vi ju inte köra redigeringen nästa vecka kanske. Lui è, vede anche un po' la vita semplice. Sì, infatti. Per questo è buono. Per questo, infatti. Thomas è buono. Persona. Buona persona. Buona persona. Ja, men fan, hon måste vara missionär, annars blir det ju ingenting av någonting. Jag vill ha hjälp, se till bara. Jag tänkte dra upp en del av skriven. Jag lägger, du vet, du kan skriva en sån nu när vi har förklart att du är ju med hela tiden. Så du spelar så. Det är lite bilsmål.